Nästa lucka är 2010 och framåt då, så nu är vi bra. Alltså man ser det, jag är nere på träningarna, ser liksom hela tiden hur vi utvecklas och att vi bara fattar allihop vad vi gör för någonting. Vi värvar också hyfsat så att vi liksom kommer fram och att Ragge blir bättre och bättre. John Chiboyke tar sig och blir sedermera kanske den läckraste spelaren vi har haft, alltså på sätt och vis då. Och hittar Warriors på baksidan av GPA. När Thomas Olsson, han möter Thomas Olssons pojk i en match där och gör en jävla massa mål. Och så hittar vi våra framtida skyttekung liksom, och lyckas öppna upp ett nytt spår. Vi har kvar brassespåret, men vi går mer och mer åt att vi har afrikaner. För att vi går på engelskspråkiga länder så att det är enklare att liksom få in dem i systemet på ett lättare sätt. Men brassarna så har vi haft tolkar och grejer då som har... Ja, det har varit struligt då. Detta är också sista året som en av våra fantastiska spelare, Johan Lind, då, han slutar. Och Johan Lind är ju en överlevare utan dess like. Han har haft ett antal tränare som har velat bli av med han längs åren. Men han har alltid varit kvar, han har alltid haft tröjan till slut ändå. Så han är ju unik i våran klubb och har gjort så många fler matcher än någon annan. Så att det är en unik fotbollsspelare. Man ska nu ha den fem bästa listan som jag var inne på någon gång där med Arno Gudjonsen. Stig Tufting får vara med där, för det måste han ändå vara. Så tar jag faktiskt med Johan Linder. Oavsett om det var en... Det var ingen fantastisk fotbollsspelare han hade, men han brann för det och han var en fantastisk person att ha med att göra hela tiden. Han har ju också en liten historia då med mig när jag var tränare. När vi möter Ljungskile borta så är det ju en riktig jädra regnmatch som var omöjlig att spela fotboll i. Så de sparkar långt, vi sparkar långt. Det är ju det året då de går upp och där vi missar då. Och till slut lyckas de nicka in en boll. Och där jag gör ett byte som man tyckte var sådär. Jag tittar på bänken så sitter, jag vet inte om det var Daniel Larsson och... vad hette han? Aris Gulason, liksom massa småknattar. Det var, man kunde liksom inte spela bollen framåt, de som var där, de kommer ihåg det. Det gick inte att spela bollen. Så man fick sparka bollen så långt man kunde och försöka nicka in den i straffområdet. Och då bytte jag in Alexander Hussein, målvaktsreserven för övriga bänken. Och det tyckte de så där om man var riktigt ärlig. Och då vet jag att Johan Lind sa, det där var ett klassiskt skol-DM-byte.